tröskel. Du står invid en hög tröskel och försöker slänga över ett ben. Efter mycket om och men har du ändå inte fattat att det är en mur du ovikt försöker gränsla. Dragna vapen. Vad säger du? Ska vi gå in? Här kan vi ju inte stå. Vi går in. Klick. Det är inte bra att vapnet klickar i en stressad situation. Men om allt annat i miljön också klickar så gör det inget. Sömnbrist. John Blund ligger och slöar i pillerburken. Jag gråter för alla de som tar sitt liv. Jag gråter floder varje dag. Under resan. Jag kommer aldrig upp. Jag för en intensiv kamp mot paniken. En kallsup på lungorna fylls med lite bensinsjövatten. Jag kan ha fel, men jag tror faktiskt att jag är ute till havs. Längre bort glider en isbrytare fram. Jag kan höra dieselmotorns kolva slå ända hit. Jag vänder mig till en högre makt. Ber om syndernas förlåtelse och allt det där. Jag kan höra kolvarna slå ända hit. Igår var jag ingenting alls. Idag är jag allt möjligt. Arkeologisk utgrävning. Jag ser spår efter ett miserabelt liv. Det kan jag se på den här pinnen.